Och så skrev ju det in Jannike och så även Jack Werner som är journalist och en del av Källkritiksbyrån. För nu ska vi fördjupa samtalet kring hur vi faktiskt kan arbeta för att stötta barn och unga i deras källkritiska förmåga och för att de ska verkligen utveckla och bli medvetna internetanvändare. Jag tänkte börja hos dig, Jannike. Vad är det för någonting som vi som jobbar runt barn eller som har barn eller är föräldrar, vad är det för någonting vi behöver förstå om barns internetanvändning egentligen? Jag tror först och främst ska vi förstå att vi kan inte förstå den helt och hållet. Så vi måste ha en bra relation med barnen och prata med dem. Mm. Vi kan inte förstå alla plattformar för vi kommer inte vara där på samma villkor som dem. Så att det handlar om en relation, kommunikation. Och vad ser ni på plattformarna? Prata om saker och diskutera saker, samhällssaker hemma så att det kommer upp så man får deras bild av verkligheten. Det är ju inte, om man inte pratar med varandra får man inte den. Och då kan man börja prata om varifrån har du fått den här informationen och så kan man börja komma in på hur säkerställer du att den är sann och sådär. Men kommunikation tror jag är väldigt, väldigt viktigt med barnen hela vägen. Mm. Mm. Håller ni med om det, Jack? Är det din bild också att kommunikation är nyckeln till... Absolut, en av nycklarna. Ja. Jag återkommer ofta till ett skräckexempel som jag kommer ihåg från när det handlade om en tjej i, jag tror, lågstadieåldern som hade på något sätt blivit belåst. Att någon hade kontaktat henne och sagt att jag har dina föräldrars kortuppgifter så nu måste du ge mig dem. Och ja, man kan ju notera att det är så att säga en typ av hot som kanske funkar på en lågstadieelev snarare än någon annan. Men det funkar å andra sidan på en lågstadieelev att på det sättet säga hallå där, ge mig kortuppgifterna och med tillräckligt liksom läskig ton, då lyckas man. Och hon hade berättat om det för sina föräldrar med effekten att hon belades med så kallat digitalt utegångsförbud. De konstaterade att aha, nu har du blivit utsatt. Eller ja, de såg det kanske inte ens som att hon hade blivit utsatt utan mer som att nu har du dummat dig så att säga, på internet. Mm. Liksom. I det läget, det är ju, i mina ögon, är ju det perfekta sättet att se till att ens barn aldrig någonsin mer kommer att komma till en och berätta om saker de är med om på internet. Mm. Alltså det är ju ett väldigt utmärkt sätt att göra dem, dubbelbestraffa dem. Mm. Så den där kommunikationen är helt central, att man hela tiden har en grundläggande förståelse för ungefär vad de kan vara, liksom, råka ut för, ungefär också vad så att säga, var de befinner sig i de transaktioner och de relationer som man kan ha på internet. Att man liksom lyssnande, odömande och liksom med någon typ av försök att komma ihåg hur man själv var som barn. Liksom försöka leva med dem på internet. Men det är lättare sagt än gjort. Vad säger du då, Thomas? Håller du med om att absolut. Samtalet är en gillande nyckel? Ja, samtalen är viktiga såklart. Ja. Att det ska finnas en öppenhet. Men sen tror jag att det man kan göra är försöka bidra så mycket som möjligt till liksom att man också hämtar information utanför. Mm. Och hjälpa till att man får liksom en bred konsumtion av kunskap från olika kanaler. Och jag tror att vi lite grann som vuxna får hjälpa till lite grann där. Att visa på att men, det här är... kanske inte superintressant alla gånger, men det kan vara nyttigt ändå. Så ja. Jag tror att vi får lite grann ibland vara den här gröten också, att det är nyttigt med gröt. Så. Ja. Ja, för jag kan ju som förälder säga att det där håller jag ju med om, det är ju jättefint och sådär. Mm. Men de tittar bara på mig och så säger de så här, men det där kan ju inte du något om, mamma. Mm. Och då funkar ju inte samtalet. Vad ska jag göra då? Den där trovärdigheten får man jobba... Men för dig för sig specifikt så borde du ha den trovärdigheten, ja, tycker jag. Ja, men för oss var och en som inte är liksom exakt lika inbäddad i den här då gröten som du faktiskt är, så ja, men där finns det också ett mått av att jobba upp trovärdighet. Alltså, så det är, jobba upp trovärdighet, men kanske också lite grann ibland inskärpa att det internet du är på är liksom inte så, det är inte något väsensskilt annat internet, utan vi är på samma plattform och även om du kanske inte liksom har samma idéer om Facebook eller samma vanor så att säga, så är det här platser som jag kan fysiskt förstå. Alltså jag menar, det där är ju, det är klart att det är svårt att dyka upp med kepsen bak och fram på skateboardrampen och det är det man gör här. Men att dyka upp är trots allt ändå ett försök att visa att man bryr sig. Och det är väl hur illa man än ser ut. Jag har bara en 1,5-åring ska jag säga, så att jag har en brasklapp här som jag tar inte någonting jag säger. Jag har ingen erfarenhet av det här hårda. Kommer. Nej, det kommer, precis. Men jag bara... Jag tror att det ändå är en poäng att gå där och vara en fåntratt. För att genom att stå där och vara fåntratten så visar man ändå att man är där. Så att säga.
Ja, de gillar ju fåntratten. Ja. Men jag tror också en viktig del är att de kanske vet mer än vi ibland. De vet vad ett meme betyder. Det är inte alla som gör det. Alltså, lyssna på dem också. För att de kan också hjälpa oss att vara källkritiska faktiskt. Mm. Så vissa av de här ungdomarna vet ju väldigt mycket mer än vuxna gör. Man delar saker hej och vilt och man förstår inte vad det är för någonting. Så att jag tror att man kan genom att få den här ömsesidiga respekten för varandras kunskap faktiskt kan utveckla tillsammans ett källkritiskt förhållningssätt. Mm. Nu sätter du fingret på en sån där sak som jag tycker är så viktig när vi pratar om källkritik. Den här föreställningen om att vi har unga som kan väldigt mycket och vi som inte kan så mycket. Och en sån som, och apropå just på ett meme. När jag säger det till mina barn, men det är ju bara ett meme. Då säger de så här, mamma det heter inte det, vet du. Du har ingen koll, det heter en meme. Och jag bara... Mm. Nej, men jag har kollat på språket. Och även när det kommer till den källkritiska förmågan så visar ju du att man har ganska överskattar sig ganska mycket. Och det visar du också i dina... Hur kommer vi åt det här? Det här, liksom, här finns det en puderkärna. Vi uppmuntrar, eller vi pratar om hur mycket de kan och förstår. Och samtidigt så visar... dina studier Ja, nej, men det vi ser, alltså det jag tycker med ser, och det alltså jag tror inte att det är ett motsatsförhållande. Å ena sidan ska vi vara väldigt lyhörda för vad är det någonstans för att göra det för någonting. Samtidigt så behöver vi, liksom våra barn, få reda på när vi har fel om saker och ting. Mm. Och det blir att vi går omkring och har det här overconfidence syndrome hela tiden. Det beror ju på att när vi vistas mycket i en miljö så tror vi att vi förstår miljön. Mm. Men vi förstår ju aldrig när vi blir lurade. Så vi kan bli lurade 1000 gånger. Och det enda vi förstår är att jag har varit här ganska länge. Och vi är ganska duktiga på att titta på hur andra, typ de som är äldre, de blir lurade. Och de som blir yngre, de blir lurade. Men de som är jämnåriga, de blir inte lika ofta lurade. Kanske har det att göra med att man blir lurad av samma saker som de jämnåriga. Mm. Och det vi gör i skolan, det är ju liksom att vi faktiskt påpekar, ger dem uppgifter och låter dem ha fel. Och sen får man se, okej, det här är fel, det här är fake. Hur kan vi då göra för att vi ska vara lite mer säker på att det här är fake eller fakta? Så det är det som vi jobbar med, att man får de här tydliga feedbacksystemen. Mm. Och det är intressant att det här gäller ju även för experter. Det är de som är bäst på deepfake som också har störst overconfidence-syndrom. Mm. Känner du att du faller i den gruppen, Jack? Jag menar, du är expert. Ja, jo. Jo då. Det vi har ju ganska nyligen nu varit en, ska vi kalla det trend då, för att förhålla oss till säkra termer, bland målgruppen som vi talar om här nu, att skicka text, skicka ungefär så här till kanske någon representant för vuxenvärlden, brett talat. Hej, jag har en fråga, varpå då den snälla representanten, läs jag, svarar, ja, absolut, ställ gärna din fråga, varpå de svarar, jag glöm. Och lägger ut och har en emoji, kanske en alien eller sådär. Jag kände väl när det hände mig att så här, jag är så uråldrig, för jag vet inte riktigt vad det här är. Men så ganska snart tror jag att jag har landat i någon sorts analys att det där är nog också en illustration av det vi också har att tampas med, som är att de ju också driver med oss. Alltså, det är också ett skämt. Alltså det finns ju inte bara den här luckan som, i kommunikationen som är att de inte nödvändigtvis vill att vi ska vara där och fiska. Utan det handlar också om att de emellanåt liksom verkligen ser oss som de man kan skämta med. Mm. Och det är ju i sig en, liksom, att man försöker vara närvarande och sådär, men så får man ett jag glöm. Och då vet man att det här var inte jämlikt, så att säga. Och det där kan man ju, ja, där är det också bara att just försöka förhålla sig till på något sätt. Jag försöker skicka tillbaka emoji och säga, du får gärna ställa en fråga, bara du inte glöm. Mm. Men jag vet inte om det är så effektfullt, jag har ännu inte... Du har inte fått frågan ännu, eller? Jo, gud ja. Ja. Jag har svarat mycket dumt på mycket det. Dumt, mm. Ja. Du då, Jannike? Vad säger du? Känner du igen det här att du blir lurad och att barnen känner att du tillhör dem som blir lurade, men de har koll? Jo, men alltså, det är väl en grej. Jag ska säga, jag var och hälsade på mina föräldrar som då är 70 år och jag driver med dem. Mm. Hur svårt ska det vara, pappa, med mobilen? Liksom? Så att jag menar, det är något som ligger i. De kan ju, så de kommer göra det. Så det får man väl vara beredd på något sätt. Mm. Ja, så att lurad blir man ju, verkligen. Och försöker läsa på, vad är det här? Ja, vad betyder det här? Jag glömmer. Vad kommer det egentligen från? Då blir jag så här jobbig. Ja, min son, det här kommer från det här, och den här, då behöver man berätta historien, det bryr de sig inte ett skit om, för de tycker bara att det är roligt att driva med.
Det finns någonting där som är roligt. Jag menar, för min del, jag fastnar ofta för vandringssägner, och jag tycker att det är väldigt intressant att när jag drar en historia framför en gymnasiepublik exempelvis, som jag vet stammar från 1850-talet eller någonting, men som cirkulerar i nya versioner hela tiden, då är det ofta så att de har hört den, fast de har hört den i sin kontext, i sin tid. Och jag vet inte i vilken utsträckning de älskar att jag står och berättar en folkloristisk liksom, kort historieversion utav alltså, hur den där kom till att bli. Men jag vet ju att vi ändå står på något sätt med halva fötterna åtminstone på samma gemensamma plattform, nämligen vi befinner oss i samma värld och tar del av samma berättelser. Ibland kan jag känna att min rena entusiasm kan ändå smitta lite. Så att jag tänker att just det där att ändå se det som att aha, vad intressant. Att hitta det där som du är intresserad av i det där sammanhanget och faktiskt gå loss lite på det. Och att unna sig, att tycka att någonting är spännande i det. Även om de suckar och inte bryr sig, så vad fan, då har man ändå liksom hittat någonting som är spännande i det de håller på med. Ja, verkligen. Ja. Visat lite entusiasm för det. Du var inne på det här begreppet tillit och att förstå hur liksom information eller fakta bakas fram till någon sorts sanning. Det är också en sån aspekt när vi pratar om källkritik och liksom den samtid som vi befinner oss i. Hur är det där med källtillit? Hur skapar man ett samtal kring det, och är det ett begrepp som vi bör använda? Alltså jag tänker ju att just som jag sa, att det är bra att man vet att man får tag på sin information från trovärdiga informationskanaler, så man slipper vara källkritisk hela tiden. Och jag tror att det bästa sättet att motverka det, i alla fall en viktig aspekt när det gäller att motverka liksom desinformation, att bli vilseledd, handlar ju om att man börjar i saker och ting som man är ganska överens om, som man har tagit fram sedan tidigare, så man får en slags vetenskaplig grund. Då känner man till landskapet, det politiska landskapet, så förstår man också att ja, men det här är saker och ting som kommer med en viss ideologisk bakgrund. Eller har man koll på hur miljön fungerar, så känner man igen när saker och ting inte riktigt passar in i den stora, och då är det inte en berättelse utan i det stora vetenskapliga sammanhanget. Liksom. Sen finns det ju berättelser utöver det här som gör att vi tar till oss saker och ting mycket starkare. Men jag tror att den biten att där handlar det ju först och främst egentligen om att vara så här källtillit och förstå att det är många saker som vi kan lita på. Det mesta kan vi lita på om man får det liksom från någorlunda bra kanaler. Och det mesta som skolan förmedlar är sånt som vi kan lita på och som vi bör lita på. För det finns ju en risk i det här med att var och en har sin egen sanning. Och att det blir någon slags så här hyperrelativism, att alla bara går omkring och misstror alla, och så tycker man att man är smart dessutom för att man liksom bara, jag är skeptisk. Jag brukar säga att det är lite fegt att vara skeptisk, det är mycket mer modigt att stå för någonting. Vad säger du? Ja, förlåt. Jannike, håller du med? Men Thomas, jag tänker på alla de här barnen som får en bild i skolan och sen kommer de hem och så har de faktiskt föräldrar som helt köper in. De tror inte på traditionella medier, den journalistiska processen eller vetenskapen. De konsumerar andra typer av innehåll. Hur ska man ta hand om de barnen? Ja, men där är det ju så. Alltså, vi möter ju flera olika världar varje dag. Alltså, du går in till matten. Då kommer matematikläraren ha en världsbild, och så går det till svenskan, och då kommer svenska läraren ha en annan världsbild lite grann. Och vi möter olika, och sen är det såklart att föräldrar och familjen präglar mycket mer. Men om du nu har sådana här skeva hemförhållanden, så behöver du ha ännu mer stöd från skolan. Och det är väl det vi ser, att det är ju nästan det viktigaste, liksom, att det kompensatoriska uppdraget blir ju starkare. Eftersom man inte kan räkna med att barnen får någon typ av nyhetsrapportering, eller att de inte alltid får liksom en mer eller mindre tillförlitlig världsbild. Så det tror jag att skolan fyller en jätteviktig funktion här. Och sen är det inte bara skolan, utan det är sådana, biblioteken har ju fått helt förändrad roll. Där man nu helt plötsligt har blivit en medborgarbildande verksamhet mycket mer än en bokförmedlande. Eller åtminstone lika mycket. Vad säger du då, Jack? Jo, jag tänker på källtillit där jag ändå, alltså så här, för att jag begreppet har sin funktion och är vettigt. Men det måste hela tiden bottna källtilliten i en mot, alltså man måste hela tiden motivera den. Den måste vara tydligt motiverad. Den måste också vara kontextuellt väldigt motiverad. Varför kan man känna tilliten just här, just nu? Och samtidigt understryka att den tilliten gäller i det här, liksom, i den här kakbiten utav helheten. Samtidigt kan samma källa vara opålitlig när det kommer till det här. För att annars så kan källtillit slarvigt brukat kan det begreppet
börjar röra sig mot den här auktoritära informationssynen där man hoppas att man ska kunna beordra fram förtroende. Som lite grann syns då inte minst i liksom krigs- och orostider, så är det ju så att då blir liksom informationssynen mer auktoritär. Då kan Magdalena Andersson i sitt tal säga att jag förväntar mig att ni inte delar bilder på svenska militärer. Vilket ju är liksom förståeligt, men man ska också komma ihåg att vad statsministern säger där är att er yttrandefrihet är kanske lite inskränkt just nu. Mm. Och alla hurrar och applåderar när det sägs. Så att informationssynen blir ju mer auktoritär i såna här orostider. Och en del av det är också att säga lita bara på officiella källor, lita bara på officiella medier. Och det är en åtstramning som måste hela tiden motiveras, annars så blir det ett liksom ovanifrån och ner ajabajande som jag tror är väldigt lätt för många att slå bakut mot. Så att det måste hela tiden kontextualiseras. Och jag tänker att det är komplicerat när man tittar på din data, Jannike, som du beskriver, där man inte tar del av information i de traditionella medierna, utan man lyssnar på influencers och man tar del av andra sort medieinformation via underhållningstjänster som TikTok eller via spelplattformar och så. Hur hanterar man det då? För att jag tänker att utifrån skolperspektiv så säger de inte så många timmar i skolan så att man kan egentligen styra deras världsbild fullt ut. Ganska många timmar än Maria. Jag skulle säga mycket mindre än vad du låtsas. Man borde ha längre skolgång. Det kan jag skriva under på. Man har inte ens 40 timmar i veckan när man är i skolan. Jag tycker att det finns, och återigen, det där kan vi inte göra så himla mycket åt, men de bitarna vi kan göra någonting åt, det är liksom att man på de ställena ger liksom bra grundkunskaper. Och där har vi sett, jag menar, när vi kollar av vad är kritiskt tänkande för någonting? Ja, men det hänger liksom ihop med goda ämneskunskaper. Men den här journalistiska biten mot liksom hur medierna hanterar det här, det är ju svårt. För där blir det verkligen sådär, ja men medier måste man ju förhålla sig kritiskt till också. Och kunna se skillnad på, men vad är en åsikt? Vad är politisk journalistik? Mm. Vad är liksom, vad är kulturjournalistik? Alltså, och de sakerna måste man ju verkligen lära sig och se skillnad på. Och där blir det också en sak att är man då van med att man har en tidning där saker och ting är tydligt och uppmärkt. Mm. Och sen så istället så kommer det liksom i en röra, i ett flöde. Är det här en åsikt eller är det här någonting som faktiskt finns en grund för? Och det blir en lite ny typ av mediekritik som man behöver liksom ha med sig i skolan också. Men alla vi behöver ju få någon slags uppdaterad sån. Det där tycker jag är spännande, för att nu när vi befinner oss i de här plattformarna så är ju också generationsskillnaden i användandet av plattformarna en stor utmaning. Jag menar, jag använder inte TikTok, men mina barn gör det. Jag är inte det är min på främsta informationskanal när jag ska hålla på med forskning. Ja. Nej, men det här är ju en utmaning. Ibland inte. Jo, men det är ju en enorm utmaning. Det är källor alltid relativt. Ja. Det är väldigt relativt. Nej, men alltså, mycket innehåll där till exempel är ju nyhetsliknande. Om du till exempel inte har en relation till vad vi kallar traditionella medier eller mediehus, eller liksom har en historik, eller har inte legat en tidning hemma hos dig, du har inte tittat på liksom nyheter på tv, och sen alltså titta en kvart in på TikTok, det är klart att det är hur utmanande som helst för barnen att se skillnad. Det är ju det för vuxna, det är klart att vi måste snacka om det, för det är en utmaning. Samtidigt så uppfattar ju TikTok mer också som ett plats för dialog, så att säga. Alltså där man utagerar lite av den oro man kanske känner, alltså som användare. Att det ska läsas kanske inte som en plats som är, ja, men som en plats som är 50, så att säga, produktion, 50 konsumtion. Det vill säga att en del av det är också det egna talet, den egna viljan att liksom kommunicera och vara en del av världen. Och då blir det en annan plats, för då är det så att säga, då är det inte riktigt, bruket är inte nyhetsflödesmässigt, utan bruket är mer dialogmässigt, och det förändrar ju ändå en plattform, tänker jag. Fast hur vi kan läsa den utifrån. Ja, absolut, men den är ju, alltså, det är ju så att det finns ju många som går ner i kaninhålet. TikTok som gick in i YouTube-kaninhålet tidigare. Man sitter och tittar på film efter film och det mixar saker, och det är klart att tittar du en stund och så kan du också se att det finns ganska systematiskt arbete i kommentarsfälten, där det är väldigt svårt för barnen att säga, alltså, är det här riktiga konton eller inte som skriver det här, som bejakar den här bilden. Det är klart att vi måste snacka med dem om det, för att jag ska säga, det här är ju inte TikTok generellt, utan det är alla kanaler som har en utmaning. Alltså vi måste ju liksom navigera med dem i det, för jag tror varken vuxna eller barn klarar det helt. Ja, men det visar ju till exempel Heide Sundin, som har tittat och
intervjuat unga och frågat dem, men hur mycket känner ni till av den här infrastrukturen och hur de här plattformarna funkar? Och då säger de så här, men vi har koll på att vi blir styrda av algoritmer, men, säger de, vi kan ju inte låta bli att klicka. Nej, men så funkar vi som människor. Men ska man titta på den ljusa sidan, så görs det faktiskt kunskapsmätningar i världen. Och ICCS som mäter elevernas liksom kunskaper i samhällskunskapsfrågor och demokratifrågor, som då skulle kunna få ett utslag då, av att man då inte följer nyheter och så vidare. Där är vi ju nästan bäst i världen. Mm. Vi ligger ju typ trea i världen på det. Så att den rapporten kommer ju inte igenom då, för nyheter är ju bättre när det går dåligt för ett land. Då ska man ju rapportera och PISA och sådär. Men så att av det skäl så är inte jag så orolig heller. Alltså, den svenska skolan gör ett bra gör ett bra jobb här. Svenska föräldrar gör ett bra jobb med sina barn och får dem liksom att tänka klokt kring de här frågorna som är väldigt komplicerade. Så att det är möjligt att ungdomarna lyckas trots allt liksom förhålla sig till det. Ja, men det här är en sak och det där är en annan sak. Och just de här intervjuerna med ungdomarna är väldigt intressanta, och när man tittar på hur de beter sig, att när de skulle jobba med oss och samla in nyheter, så är det ju, vi vet inte hur mycket det är som är nyheter, men ofta då går de till de ställena där nyheter produceras. Liksom. Mm. Och då har man ju en medvetenhet om i alla fall att, ja, men när det är nyheter, då går jag dit. När det är underhållning, då går jag dit. Och så förhoppningsvis kan man se skillnad på de två. Men det visar ju också Haider och Sundin i sina studier, att man har en väldigt tydlig kontext för källkritik i skolan. Mm. Men det är mycket, mycket svårare att få dem att vara källkritiska i vardagen. Ja, ja. Mm. Och det där är ju också spännande, för att då säger också de här ungdomarna som de intervjuar att, ja, men det är ju läraren. Läraren sitter där som en liksom storebror ser dig, och då är jag källkritisk. Men sen i vardagen så är det ju andra saker som styr. Hur ska man, är föräldrarna nyckeln här då? Och då tittar jag inte på mig själv, för jag har ju inte alls lyckats så bra med det där. Utan... Nej, men alltså, det finns ju forskning som visar lite grann i annan riktning också. Men tittar du på hur mycket av fake som eleverna eller som unga delar med sig av omedvetet, så är de ju väldigt försiktiga med vad de delar med sig. Det är faktiskt det sociala. Mm. Gentemot sina kompisar, man vill inte verka dum, så man vill inte bli lurad. Så man är ganska noggrann med vad man delar med sig. Och det måste jag säga, det är någonting som är ganska långt bort ifrån klassrummet trots allt. Mm. Och ändå en väldigt viktig fråga. Så att det finns forskning i den riktningen som är mer uppmuntrande, om man säger så. Sen är det jättesvårt. Vi har ju något som heter transfer, som är liksom att ta med sig kunskap från ett område och sen applicera på nästa ställe. Det är jättekrångligt för alla. Och jag tänker på bara ren, liksom, man får också titta på vad bruket är till för. Så att säga. Mm. Utanför klassrummet så är ju bruket underhållning ofta, eller kanske identitetsbygge eller sådär. Och när jag var i relevant ålder så läste jag liksom böcker som hette Det mystiska, med sådana här berättelser om Pentagons mystiska experiment. Alltså så här spök, motsvarande mysterier. Men här tog det väl kanske med någon sorts nypa salt, för det var väldigt färgstarka bilder liksom, som man tyckte lite, jag borde ha hört om det här någon annanstans eventuellt. Men det var ju så här, jag tror inte att jag tog med det till tvärsnitt av hela mitt liv sen. Så att det där bruket är ju liksom, ja, det är ett. Och sen så vet man att det andra bruket är ett annat. Den fördelningen har man ju. Så det är liksom kontextuellt? Jag tror att man ändå, ja, om jag får generalisera utifrån mitt eget spökhistorieläsande, så tror jag det. Ja. Mm. För många gånger pratar man ju om källkritik som den här gyllene staven, trollstaven, som ska göra vår kommande generation som goda demokratiska medborgare. Tror du att det är så, Jannike? Ja, men det är klart att det är en viktig nyckel till det, såklart. Och det gäller ju både vuxna och barn. Och det blir mer och mer komplext. Och jag tror att jag kan inte nog liksom peka på den här dialogen vi måste ha. För att många föräldrar vet inte vad deras barn konsumerar. Och det är inte alltid som det är så tydligt för barnen. Till skillnad på vad du säger, så tror jag att ibland går det som en mix. I det här, jag underhåller mig, jag identifierar mig, jag visar vem jag är, men jag tar också till mig. Och den där mixen, när den går väldigt snabbt, så tror jag att det är mycket saker som ändå så här påverkar en undermedvetet på något sätt, som man måste ändå se upp med och prata om. Så att jag tror vi kan liksom, ja, dialogen är helt avgörande faktiskt, och visa andra källor och att det också finns en tillit naturligtvis, för man måste ha en tillit. Har man inte någon tillit, då blir man ju till slut, ja, då tror man inte på någonting, och det är inte heller dit vi vill hamna, utan vi vill ju att de ska vara rustade
och klara av att navigera. Mm. Sen tror jag också att en väldigt bra grej är att hjärnan blir mer mogen med åren. Liksom. Så att efter 25 så har vi liksom, då är vi ganska klar med det här. Då, frontalloben och det kritiska tänkandet, då kan vi liksom tänka ordentligt, rent biologiskt. Så, att, blir så långsamt, sakta men säkert, så blir ju barnen också klokare, ja, bättre på att tänka kritiskt och rationellt, bara rent utav att de blir äldre. Mm. Så det är också, att då liksom, finns det nya barn. Ja. Nya barn, men det finns också väldigt många som det verkar inte funka helt på när man tittar på vissa sociala plattformar. Så ja, men hur man använder sig av det där, du kan ju faktiskt använda det omvänt och sådär. Så man blir liksom, ja, men jag tar alla de här rationella skälen och så gör jag det precis tvärtom. Ja, så det går. Det kan vi också se, va? Ja, alltså, men jag tänker, för nu har vi liksom en hel eftermiddag om källkritik och vi tänker oss att det är en jätteviktig förmåga. Och vad kommer det då leda till? När de här barnen är vuxna och är så här källkritiskt kompetenta, fått allt det här stödet, alla de här samtalen, tränat på metoderna, förstått skillnaden mellan underhållning och liksom faktainhämtning och så. Hur kommer det göra världen bättre, Jack? Jag vet inte. Jag har ju blivit mindre renlärare med åren och har väl lite grann också börjat just betrakta oss som historieberättande djur i högre grad, där det ju också finns en fördel och en poäng i att berätta historier inte alltid med den första prioriteten att de är 100% sanna, utan att vi också på ett sätt är, jag menar, den mixen som du talar om är ju på något sätt någonting vi aldrig riktigt kanske använt källkritik till att bygga upp. På ett sätt är det ju en hopplös idé att vi ska liksom skapa den, så att säga, källkritiska generationen, eftersom att den vore den första i världshistorien. Så att på ett sätt så är det ju, jag tycker också att ha kvar lite utav öppenheten för, ja, naturligtvis inte att bli lurad eller att bli liksom utsatt för propaganda, inte att liksom bli mer, acceptera den typen av gränshöjningar, men att vi också hela tiden kommer ihåg att vi är människor som är beroende av någon typ av gemensamt historieberättande, gemenskapsbygge, en idé. Och när det kommer till idéer så är det ju inte i första hand liksom huruvida de är, ja, bokstavligt sanna, utan det är någonting större än så. Så att jag menar, ja, när fan blir gammal blir han religiös, och när faktagranskaren blir ja, äldre än 25 så blir han lite intresserad av folklor. Liksom. Och det finns väl en sån aspekt utav det här som jag tycker är viktigt att komma ihåg också. Så att jag hoppas att vi blir bättre på att hålla ordning på våra grejer, men samtidigt att vi fortsätter ha allt det här bra som människan har som historieberättande djur. Mm. Vad säger du då, Jan? Nej, men jag håller med, Jack. Alltså, jag tror att vi kan ju inte liksom titta på varje liten bit som flödar över oss via de här plattformarna och liksom värdera varje bit för sig och säga vad är sant och falskt och inte. Så det kommer aldrig gå. Och vi måste liksom på något sätt acceptera att det kommer inte, våra barn kommer att se massa saker som inte är sanna. Men vi måste lära dem när det systematiskt sker, när det är en långsiktig påverkan. Så alla de här sakerna måste de gärna vara rustade med. Så att när fler vet mer och när också vuxna är mer insatta, så tror jag att när vi kan ha några saker, liksom en gemensam bild av några saker, att det finns några sanningar. Jag tror att det är bra för alla samhällen att det finns gemensamma sanningar, och det är mycket det här det handlar om faktiskt. Ja. Jag tror att det kommer att kunna vara jättebra framöver om man får till en kombination med att man är nyfiken och en öppenhet inför vad andra kan, och att en slags ödmjukhet kring vad jag själv inte riktigt förstår och kan. Då kan källkritiken vara jättebra. Men om den får stå för sig själv utan att man också samtidigt är öppen och lyhörd och nyfiken och kunnig, då blir det bara destruktivt. Mm. Då riskerar det att bli liksom, då är det alt right liksom. För det är tyvärr det som blir. Tittar man på de här, om du ska vara kritisk mot allting, ja, men då har vi ju gått dit liksom, de här auktoritära vill att vi ska gå. För då är vi egentligen sådana här som sluter oss och sen bara inte tar in någonting. Nej. Så jag tror de här nyfikenhet och öppenhet, och sen är ju det där någonting som går fram och tillbaka. Pendlar. Det är det som man är öppen, och sen så känner man av och så märker man att de här sakerna funkar inte riktigt, så får man liksom byta mode, och så får man. Så det är väl det som förhoppningsvis framtida medborgare är ännu bättre än de som vi har idag. Avslutningsvis så ska ni få allihopa tipsa om den bästa resursen man kan använda för att stärka barn och ungas internet, liksom källkritiska förmåga. Jack, varsågod, du får börja. Ja, vad bra.
varsågod att jag gick först. Så kan ni få sekunder att tänka på. Men jag tar mitt klassiska, som jag alltid brukar slå till med, för jag tycker det är värt att säga varje gång. Det är Bengt af Klintberg. Det är Råttan i pizzan, Den stulna djuren och Glitterspray. Det håller jag med om. Ja, de tre böckerna, har du dem i näven så är jag ganska säker på att du får dels intresse i ett klassrum. Du får upp intresset. Det är mycket, ska vi kalla det, snaskigt i de böckerna. Som, alltså historier som faktiskt folk lyssnar på, oavsett om de vill eller inte. Men det finns också hela tiden den här medvetenheten om en historia, att den är någonting mer än bara ett tomt händelseförlopp. Oh, ja. Att det är hela tiden, den vill något. Berättelsen vill någonting och den som berättar den vill någonting med dig. Så de tre böckerna, de menar jag kan man göra mycket. Jannike? Ja, men jag tar med mig, jag tjatar ju om det, men jag tror att jag tar samtalet. Mm. Att ha samtal med barnen hemma och i skolan om saker de ser och diskutera och titta på olika källor och liksom prata. Mm. Att det inte blir stängda rum när man sitter i sin mobil och scrollar och så sitter någon vuxen någon annanstans. Att man inte snackar. Att man snackar. Jag tror, ja, mötet och samtalet. Mm. Thomas? Jag tycker att det vore jättebra om alla typ tittar på Lilla Aktuellt. Mm. Det vore en bra grej. Och att man överhuvudtaget har ett sån här flöde som ligger. Alltså en liten omniflöde eller någonting sånt som gör att man åtminstone får lite granna... Löpande man håller den här löpande grejen. Mm. Det tror jag, det skulle jag ge som bästa tips. Jag lärde mig det när jag var i USA. Det var en fantastisk lärare där som sa åt alla sina elever. Ja, ni ska ladda ner Al Jazeera, ni ska ha CNN, ni ska ha den här och den här. Och sen så träffas vi, bara för att skapa ett, liksom en praktik liksom bland ungdomarna. Ja, men vi får det här. Det är härligt att ni säger att det där samtalet är så viktigt. Mina middagar hemma blir ju ännu viktigare, kan jag säga. Jag vet, jag har haft ett samtal idag. Det är jätteviktigt att vi har familjemiddag. Ja, det kan jag säga. Jag kan lycka, det behöver jag. Tack så jättemycket för att ni kom och gav era insikter och kunskaper om källkritik.